Hej och välkommen till ett specialavsnitt. Vi har inte riktigt avslutat säsong 2 och inte riktigt påbörjat säsong 3 heller, utan vi är i skarven. Och jag tänkte passa på att göra vad flera stora svenska klubbledare har gjort innan mig. Inte nämligen formulera en femårsplan. Och om du inte riktigt är bekant med konceptet, så är ju det här något som stora svenska lag, eller åtminstone svenska lag med ambitioner eller till och med hybris, har gjort tidigare. En strukturerad plan för att uppnå ett mål. Och vårt mål är ju att bli störst i Sverige, störst i Norden, störst i Europa. Och vad bör ingå i en sån här femårsplan då för att den ska bli relevant? Jo, jag har tittat på 6 stycken områden som väl till stor del hänger ihop med varandra. Jag kallar dem spelutveckling, faciliteter, personal, spelartrupp, scouting transfer policy och också sportsliga mål. Och som jag sa, de här hänger ju ihop med varandra väldigt mycket och är också till viss del beroende av varandra. Till exempel så hänger spelarutvecklingen på faciliteterna och vilken personal vi har. Och scouting och transferpolicy styrs ju till viss del av hur mycket pengar vi har, och det kanske också hänger ihop med hur det går sportsligt. Så att mycket av det hänger ihop, men jag tänker att vi ska försöka formulera en strategi för hur vi ska gå vidare, så att det inte bara känns som en planlös save där vi helt enkelt försöker signa så bra spelare som möjligt, vinna så många matcher som möjligt och sen helt plötsligt bli bra. Om vi börjar med att titta på sportsliga målen då, så har jag punktat ner dem i 3 stycken olika steg, eller 3 stycken olika regioner. Hemmaplan, bäst i Sverige, citationstecken. Det är liksom det nästa steget, tänker jag. Och jag tänker inte att de här stegen måste ske individuellt, utan vi kan ju till exempel bli bäst i Sverige samtidigt som vi presterar bra jämfört med de andra nordiska länderna. Men hur blir vi bäst i Sverige då? Under den här kommande femårsperioden tänker jag att 3 raka allsvenska titlar och minst en dubbel, det vill säga allsvenskan och kuppen. Det borde ju då definiera oss som antagligen det bästa laget i Sverige. Framväxande som liksom det naturliga liksom valet när man tänker vilket lag är bäst i Sverige. Och tittar man lite större i Norden då, så blir det lite svårare att mäta. Dels så tänker jag att det är viktigt att det blir ett naturligt alternativ för de största nordiska talangerna, åtminstone om de ska stanna kvar i Norden, och vi kanske till och med vill kunna konkurrera med sådana mellanmjölksligor som Holland och Belgien och Ryssland och Skottland, dit svenska och nordiska spelare kanske i relativt hög grad lämnar för att hoppas sen kunna ta ett ytterligare kliv. Men ett annat sätt att mäta är också att försöka gå längst i Champions League eller Europa League 3 av de 5 kommande åren. Kanske låter som ett lite, liksom, lite lågt ställd målsättning, men jag tänker att lyckas vi under den här femårsperioden etablera oss som bäst i Sverige och åtminstone positionera oss som en av de ledande klubbarna i Norden, tänker jag att nästa femårsperiod kanske vi kan sikta ännu högre. Och vad kräver jag av Europaspelet då? Jo, minst 3 stycken gruppspel. Och då får det antingen vara Champions League eller Europa League. Självklart hellre Champions League än Europa League. Men vi måste också vara lite realistiska. Vi har lyckats kvalificera oss från Europa Conference League 2 år i rad. Men nu är det här 1 eller 2 steg upp. Så 3 stycken gruppspel de kommande 5 åren. Och jag kommer visa vid en senare bild också att det kommer ju få ekonomiska effekter också. Och vilka ska göra det här nu då? Jo, det är våran trupp. Och eventuellt en framtida trupp. För jag tror ju inte att det här är ett värdigt truppbygge. Att vi kommer vinna Champions League med den här truppen. Det är väldigt svårt att tro. Men 3 stycken aspekter har jag tittat på. Och det är nuvarande förmåga. Och där behöver vi utvärdera den nuvarande truppen lite grann. Och då har jag gjort ett Excel-ark. Jag älskar Excel. Och så här ser det ut. Jag har delat upp spelarna efter de positioner som vi framförallt använder oss av nu. Och också buntat ihop lite positioner. Vi kan till exempel ha 2 olika roller på våra mittbackar, eller 2 olika roller på våra centrala mittfältare. Men jag har valt att baka ihop båda de positionerna ändå. Och till vänster så ser ni den nuvarande förmågan.
Från 5 stjärnor ner till 0,5 stjärnor. Och då får vi genast en ganska tydlig bild av att en spelare är en superstjärna. Honom har vi pratat en hel del om. Vi pratade om honom i förra avsnittet. Vi pratade om hur viktig han har varit för oss. Och det är Mattias Arezzo, 20 år gammal, 4,5 stjärnor i nuvarande förmåga. Vår bästa spelare. Och jag vet att det här stjärnbetygssystemet, det är både liksom beroende av en massa faktorer som vi kan påverka och inte påverka, och det är på intet sätt perfekt. Vi kan ju ha en spelare som till exempel är bättre på en position som har eller passar oss bättre, som har lägre stjärnbetyg än en annan spelare och så vidare. Men det här är åtminstone en bra bild för att få ett grepp om hur det ser ut. Tittar vi sen i segmentet under 4 och 3,5 stjärnor så ramlar det in lite spelare där. Framför allt på centrala mittfältet. Vebjörn Hoff, Alhassan Yusuf och Simon Olsson har alla 3,5 stjärna. Och Sivert Mansverk har 4 stjärnor tillsammans med Isak Bergman Johannesson och Simon Tern. Frågan är om det är verkligen helt korrekt resursfördelningsmässigt att ha två stycken offensiva mittfältare ute till vänster som är så pass bra. Kanske inte, möjligtvis så får Isak Bergman Johannesson spela centralt på fältet istället. Även om vi har rätt god täckning där också. Det saknas ett andra alternativ till Mattias Arezzo. Kanske saknar ett namn här. Kanske saknar Mackenberg. Ja, och det gör jag med, men han har gått i pension. Det saknas höger ytter. Det saknas vänsterback och det saknas målvakt. Och tittar vi ytterligare ett steg ner då, i det gula segmentet som är på något sätt, jag tycker är liksom miniminivå för var vi ska ha våra spelare i den nuvarande förmågan för att kunna vara tillräckligt bra för att vinna allsvenskan och också kanske kämpa lite grann i Europa, åtminstone mot mellansegmentet av lag. Så har vi en målvakt där, Giannis Anestis, Yahya Kelly, vänsterback, Oscar Wendt, nowhere to be seen, när han har också gått i pension. Jag tror att han och Mackenberg sitter på ett café nu och lapar sol. Två mittbackar. Vilket innebär att vi då totalt sett har tre mittbackar av okej eller bra kvalitet. Det blir tomt på ytterbacken höger. Egentligen inga vettiga spelare bakom Alexander Jallow nu när STVS-lånet är avslutat och vi har bestämt oss för att Valgeir Valgeirsson faktiskt inte vill bli högerback under några som helst omständigheter. Centrala mittfältet, här ser vi, här har vi hur mycket spelare som helst av bra, hygglig och halvhygglig kvalitet. Ute som vänstermittfältare har vi Benjamin Rodriguez som kommer tillbaka ifrån en lånesession. Tänkte att vi kort skulle titta lite extra på honom innan vi går vidare. Benjamin Rodriguez kämpar alltså om en plats i truppen bakom Simon Tern och Johannesson. Eller den ena av dem, om vi väljer att spela Johannesson som central mittfältare. Vi skickade honom på lån förra säsongen. Där gjorde han faktiskt bra ifrån sig. 26 matcher från start, 11 mål, 4 assist från precis den här positionen. Vi krävde att vi skulle hitta en klubb där han användes precis på det här sättet. Och Östersund gick med på det. De vann Superettan, han var deras bästa spelare. Så nu är tanken att han ska ges chansen att konkurrera. Han är snabb. Har fina dribblingar, är tvåfotad vilket gör honom irrationell och svårläst. Hyggliga inlägg, skulle kunna jobba lite grann mer med sina avslut och eventuellt lite grann med de psykiska bitarna. Jag tycker att han ändå är värd chansen. Fortsätter vi att titta på truppen då så har vi Jens Hellander där också och sen på höger yttermittfältet kliver vi ner en nivå så hittar vi flera spelare där. Hossam Aiesh på 3 stjärnor, Valgeir Valgeirsson 2,5, Noah Alexandersson 2, sen Hussein Karneil och Anton Kuroshkin, unga spelare på 1,5 stjärna. Och i det här mellansegmentet hittar vi också en del forwards. Agustin Alvarez, kanske är det såklart andra alternativet i nuläget att spela en hel uruguayansk forwardslinje. Robin Söder, 2,5 stjärnor och sen har vi Brautis och Oskar Wilhelmsson som kommer tillbaka från lån på 2 stjärnor. Så en hel del hål i nuvarande förmåga och då är frågan, kan vi liksom stå ut ett tag till för att det finns spelare med tillräckligt hög potential? Ja, men det gör det kanske. Om vi istället skiftar över till den här bilden där vi har tittat på potential
så ser det ju annorlunda ut. Då har vi plötsligt en målvakt i André Picornell som har en femstjärnig potential fortfarande. Jag vet att det inte innebär att man automatiskt uppfyller den här potentialen, men det innebär åtminstone att chansen finns. Yahya Kelli har utveckling kvar i sig och 17-årige Rickard Almered skulle åtminstone kunna bli en bra backup sett på sikt. Tittar vi på backlinjen då, eller i alla fall de centrala spelarna, så dyker Roger Rafael Robertsson och Stefan Wiklund upp tillsammans med Felix Eriksson. De tre fick ju också spela Svenska cupen-matchen mot Sandviken och ingen av dem gjorde väl bort sig. Så där finns det lite att hämta framtidsmässigt också. Ytterbacken höger, ingen som ser ut att nå liksom högsta svenska nivå. Alexander Jallow börjar väl plana ut vid 24 års ålder, så det kan vara värt att titta på. Och på centrala mittfältet är det ju liksom så trångt om man tittar potentialmässigt också, så att man nästan blir mörkret. Melvin Berg, lillkillen som fick vikariera som forward och hade svårt med det i matchen mot Sandviken. Han har ju skyhög potential och jag tänker att vi ska ge honom chansen att spela lite centralt den här säsongen. Vad är då hans styrkor och svagheter? Jo, han är snabb och smidig. Bra i bollmottagningarna, bra i dribblingarna. Fina passningar, fin teknik. Hygglig psykiskt för att vara 18 år gammal. Men saknar ju storleken. 168 centimeter. Han kommer få kämpa på centrala fältet, men jag tänker att det är där vi ska ge honom chansen ändå. Han klarar att spela som offensiv högerytter också, men hans bästa fot är vänster. Eftersom vi jobbar med en vanlig ytter ute på högersidan, så tänker jag att det inte är riktigt lämpligt, utan han ska få chansen centralt på fältet den här säsongen, har jag tänkt mig. Malaskusu är också tillbaka ifrån lån, en annan spännande spelare som behöver utvecklas en hel del, men verkligen har potentialen att göra det. Om vi kollar igen då på yttermittfältaren ute till vänster, så har Isak Bergman Johansson en femstjärnig potential, det vet vi sedan tidigare, och Benjamin Rodriguez som jag visade förut också. Jens Helander kan nå fyra stjärnor och Simon Thern, ja men Simon Thern är väl precis så bra som han kan tänkas bli vid 30 års ålder. Så där vet vi ju precis vad vi får. Högerytter Valgeir Valgeirsson har mycket utveckling kvar i sig, även om jag tycker att han i nuläget väldigt mycket står still. Så här ser han ut idag och han är hyggligt snabb, duglig acceleration, bra bollmottagningar, bra dribblingar, okej inlägg, hyggligt spel utan boll. Han har ju 18 i beslutsamhet och en beslutsam personlighet, vilket gör att han borde utvecklas mer än vad han gör, men jag tycker att det mycket står och stampar när det gäller honom. Han skulle ju behöva liksom utveckla alla sina attribut 2-3 steg för att bli riktigt, riktigt bra om en 3-4-5 års period, så jag är lite tveksam trots den här höga potentialen. Han behöver visa något i säsongen som kommer. Och på forwardsidan ser det ju oförskämt bra ut. Agustin Alvarez, Albert Braut, Brautis Scholand och Oscar Wilhelmsson ser alla ut att kunna bli riktigt bra forwards. Så där är väl det kanske stängt just nu. Och kanske också på centralt mittfält, vad vet jag. Men målvakt, backlinje, framför allt där vi behöver stärka, och sen eventuellt ytterligare någon spetsig offensivspelare som inte nödvändigtvis behöver vara en forward. Så om vi då jämför nuvarande förmåga med potential, så får vi upp en sån här bild. Den här är från programmet Tableau och på ena sidan har vi förmåga och här nere har vi potential. Så spelaren som ligger här högst upp, det är då Matias Arezzo. 4,5 stjärnas förmåga, 5 stjärnors potential. Och här nere i andra spektrat har vi då Robin Nikac, 0,5 stjärnors förmåga, 2 stjärnors potential. Jag skulle ju vilja säga att gränsen för nuvarande förmåga går vid 3. Om vi skulle dra gränsen där och säga att vi behåller alla spelare som har nuvarande förmåga på 3 och högre, och också satsar på alla spelare som har en potentiell förmåga på 3,5 stjärna och högre. Jag tycker att det kan vara ett bra riktmärke, då skulle vi tappa den här gruppen spelare. I den här gruppen skulle vi då hitta spelare som har för låg förmåga nu för att vara konkurrenskraftiga, men också för låg potential för att vara konkurrenskraftiga på sikt. Så helt enkelt spelare som är för dåliga nu och som i största sannolikhet aldrig blir bra nog. Känns ju som jäkligt mycket
dödvikt, tänker jag. Så där kommer vi antingen aktivt att göra oss av med så mycket av de här spelarna som möjligt för att få ner lönerna lite till bättre spelare, eller och kanske få in en liten, liten slant. Vi får se. Och vi behöver också lite grann tänka ålder nu. Tänka 5 år framåt. Spelare som är 28, 29, 30 nu. Ja, de är 33, 34, 35 när den här femårsplanen ska utvärderas. Och då måste de vara förbannat bra nu om de ska hålla hela den resan. Å andra sidan, spelare som är 17, 18, 19 nu, de är ju då 22, 23, 24 och kanske då ska prestera på topp. Så där får vi liksom blunda och fantisera lite grann och tänka hur bra kan den här spelaren bli framöver? Det var allt om truppen. Går vi vidare och tittar på nästa punkt så är det spelarutveckling. Och där sa jag tidigare att det hängde på flera saker. Jag har identifierat tre stycken områden: träning, faciliteter och personal. Om vi börjar med att titta på träningen så har jag skrivit där att vi ska optimera den och också individanpassa. Och det hänger ihop lite grann med den sista punkten, personalen, där vi då ska sträva efter att successivt förbättra dem. Och det jag menar med optimera så kan vi använda oss av den här vyn när vi tittar på ansvarsområde för tränare. Här är det ju fint om huvudtränarens betyg kan vara så högt som möjligt, för det betyder att han är så väl lämpad som möjligt för att träna spelarna på den position, eller ja, på det sättet eller ansvarsområdet eller vad man ska säga som man tränar på. Och vi vill också ha en arbetsbelastning som är så låg som möjligt. Anledningen till att det står ingen här nu är för att alla är iväg på semester. Men där vill man hålla ner det så att tränaren verkligen får jobba med det han är bra på. Vi har ett par nya namn in som du kanske noterar här och det är jag jäkligt glad för. Vi har fått in Lars Boinen, kommer in som en bollinnehavstränare. Norsk, det gillar vi, åtminstone nordisk. Ger oss 3,5 stjärna på taktik. Men vi har en som är ännu bättre och det är Alfred Schreuder. 50-årig holländare, bra på mental träning, bra på taktikträning, bra på att få spelarna att göra det vi vill. Vi har också tagit in Michel Troin, 65-årig fransman som har varit i Rennes större delen av sin tränarkarriär. Arbeta med ungdomar 18 är också superbt om vi tänker oss att vi ska jobba med en yngre utvecklingsbar grupp av spelare. John Lammers har kommit in. Jättefin på att jobba med anfallsspelet, bra på att arbeta med ungdomarna. Också holländare, så jag har flera spelare som kommer behöva jobba med svenskan. Men förhoppningsvis kan större delen av truppen, inte flamländska kanske, men åtminstone engelska. Och det här namnet är ju kanske det mest spännande av alla. Dels för att det är ett stort namn. Ytterligare en holländare, Dennis Bergkamp. Säger du va? Vadå Dennis Bergkamp? Vem är det? Då är du yngre än vad jag tror att de flesta som tittar är. Och får du liksom lite rysningar längs kroppen och ser snygga finter, fantastiska mottagningar, strålande speluppfattning och fina mål framför dig. Ja, då ser du ungefär samma sak som jag gör. Och vilken kalastränare han är. Anfallsspel 16, teknikträning 19. Innebär att när det gäller bollinnehav, tekniska biten av bollinnehavet så får han 4,5 stjärnor. Sen har vi plockat in en annan gammal bolltrollare också. Jari Littmanen. Framförallt bra på den psykiska biten, inte lika bra på själva coachingbiten. Så jag tänker att det är en sån tränare som vi kan använda och sprida ut över hela brädet så att fler tränare får koncentrera sig på det de är bra på för att få ner arbetsbelastningen för tränarna. Precis som jag har gjort med Fahrudin Karasek här som egentligen inte är bra på någonting alls, men därför får liksom springa runt och flytta koner och skjuta mål och hämta vatten till de tränarna som jobbar med respektive område, tänker jag. Så där har vi redan gjort en hel del arbete. Och när jag tänker på individanpassningen så är ju det viktiga här att se till att varje individ tränar på det som de behöver för att stärka sina styrkor och svagheter, men också att faktiskt jobba på det som jag vill att den spelaren i den positionen på planen
ska vara bra på. Så tittar vi på Melvin Berg kommer vi behöva ändra här. Defensiv spelfördelare, då ser vi framför allt vad det är han jobbar på här. Bollmottagning, passningar, teknik, en hel del psykiska attribut och också balans. Jag skulle vilja se vad som händer om vi istället ändrar till en offensiv spelfördelare. Då skiftar det lite annorlunda, men jag tror att det i ytterligare lite högre grad passar den offensiva rollen som vi har på vårt centrala mittfält, som vi faktiskt är en offensiv spelfördelare också. Då ser vi, om vi tittar på de gröna rutorna, det man borde vara bra på som offensiv spelfördelare, att han är bra på det mesta. Möjligen så är han inte exceptionell på någonting och han skulle också behöva jobba lite grann i spel utan boll. Då tänker jag att vi med hjälp av ett ytterligare träningsfokus faktiskt kan stärka det. Och då skulle vi kunna välja offensiva rörelser. Då får vi till beslut, förutseende och spel utan boll. Jätteviktiga ingredienser för en central mittfältare. Det är det här jag menar med individanpassning. Det kommer vi behöva göra för samtliga, åtminstone av de yngre spelarna. Och möjligtvis också jobba in nya spelarfärdigheter. Till exempel slå väggpass eller hela tiden löpa framåt i planen eller utmana eller vad det nu är, baserat på de olika positionerna och de olika spelarnas färdigheter. Om vi sedan tittar på faciliteterna då, så har jag skrivit prioritera förbättringar där, det vill säga så fort vi har möjlighet att förbättra faciliteterna så vill jag att vi gör det. Det kommer kosta mer och mer och mer och mer pengar allt eftersom, men jag tänker att det är värt det, för ska det här bli en långsiktig förbättring så kan vi inte bara förlita oss på att vi får in tillräckligt mycket pengar för att köpa riktigt bra spelare. Utan vi kommer också behöva producera egna spelare. Både från grunden, men också sådana som vi tar in i en utvecklingsbar ålder. Och då är faciliteterna viktiga. I nuläget så ser faciliteterna okej-ish ut. Vi har en mycket fin träningsanläggning, vilket är bra. Men det kan bli flera steg bättre. Ungdomsakademin är bra. Ungdomsträningen bra, ungdomsrekryteringen hyfsad. Det här innebär att vi kommer att få in hyggliga ungdomsspelare i våra ungdomsintag. Och vi kommer ha liksom hyggliga möjligheter att göra dem bättre. Det känns ju inte som en klubb som har Sverigetoppsambitioner, nordiska ambitioner, Europaambitioner. Här finns det jättemycket förbättring att göra. Och vi håller ju också på att uppgradera ungdomsfaciliteterna. Det kommer vara klart i februari 2023. Men så fort det är klart så tänker jag att då testar vi att se om vi kan få till det ytterligare ett steg och ytterligare ett steg och ytterligare ett steg. Det är så vi kommer vara tvungna att jobba. Sånt som kan göra att styrelsen säger nej, det är antingen om de tycker att vi har tillräckligt bra faciliteter baserat på den nivån vi nu tillhör. Och det hänger en hel del på rykte och vad vi är med i för tävlingar. Men det är ju också såklart en ekonomisk aspekt. Har vi inga pengar så kommer de inte vilja investera i sånt här. De inte vill investera i någonting. Har vi massa pengar så ökar ju benägenheten och viljan att vilja investera i sånt här. Och då kommer vi ju nästan osökt, jäkligt snygg övergång in på ekonomin. Jag har gjort en nulägesanalys, funderat lite grann kring hur vi kan öka våra inkomster och också vad som behövs för att vi ska kunna växa i liksom en ny kostym. Och den nya kostymen tänker jag är att vara ledande i Norden. Och hur ser det ut i nuläget då? Jo, det finns nästan 73 miljoner i budget. 17,3 miljoner av dem får vi använda till att köpa spelare. Och vi har ju hyggligt utrymme i vår lönebudget jämfört med vad vi nu spenderar. Vi kan också välja att använda en del av de pengarna till att öka scoutingbudgeten. Om vi kollar på skulder och lån så ser det väldigt bra ut där. 350 000 är en originalskuld på och 220 000 återstår. Jag undrar vad det var, liksom saft till alla spelare i ungdomslagen eller vad det nu var. Känns som att man borde kunna riva av det där på ett bräde och bli av med det när man har så mycket pengar i skattkistan. Men strunt samma, det är ju inte så att 5 750 kronor per månad i återbetalning stör oss jättemycket. Beräkningen säger att vi ska ha så här mycket pengar ungefär hela tiden. Vi är inte på väg att krascha, men det ser ju heller inte ut som att våra ekonomiska analytiker tror att vi ska ha 500 miljoner om ett par år. Men det skulle jag ju väldigt gärna vilja. Så hur uppnår vi det då? Jo,
Nyckeln heter naturligtvis UEFA Champions League och lösningen heter att gå så långt som möjligt i den här turneringen. Nu blev du chockad va? Tittar vi till exempel på gruppspelet för nästa säsong så får man 28,26 miljoner för en seger och 9,42 miljoner för oavgjort. Så nästan 10 miljoner per poäng man får ihop i gruppspelet. Det är en lång och snärjig väg att ta sig dit, men det måste ju vara liksom vårt första mål nu. För att kunna etablera oss på nästa nivå i hackordningen, men också för att få till den här ekonomin som behövs för att växa i den nya kostymen. Skulle vi nå första utslagsrundan, ja men då blir det ju jackpot. Då är det 100 miljoner kronor rätt in på kontot för att ha tagit oss igenom gruppspelet. Där är vi inte nu, jag kan inte se det. Men kanske på 3, 4, 5 års sikt, när vi närmar oss slutet av den här femårsperioden, då tänker jag att vi ska vara ett lag som slåss om att ta oss igenom gruppspelet och då få riktigt fina pengar. Sen är det ungefär 100 miljoner per steg man får på vägen upp mot final, som ju är slutmålet. Vi skulle ju naturligtvis också kunna förlita oss på att sälja spelare. Det är så svenska och nordiska klubbar oftast får agera för att få in mycket pengar. Problemet med det är att det kommer göra oss sportsligt svagare, så att det där är en svår trade-off. Vi kommer säkert hamna i läget också där spelare vill gå vidare, där de tycker att klubben är för liten och att de själva är för stora, och då får det vara så. Men jag vill inte hamna i ett läge där vi konsekvent och regelmässigt måste sälja spelare för att gå runt eller för att bygga en buffert eller vad det nu är. För jag vill växa i den här nya kostymen som jag beskriver. Då behöver vi, som jag sa förut, bygga upp faciliteterna för att bli liksom en stor klubb organisatoriskt också. Men vi behöver också växa i en annan ekonomisk kostym. Vi spenderar i nuläget 52 miljoner kronor per år i löner, och vi ska jämföra det med FC Köpenhamn, som väl historiskt sett under den senaste 10-årsperioden har varit den skandinaviska giganten. Och jag är ruggigt sugen på att peta ner dem från den tronen. Som sagt, vi spenderar runt 50 miljoner per år i löner och Mattias Arezzo tjänar överlägset mer. Mest 125 000 kronor per vecka ger ju 500 000 kronor per månad och 6 miljoner per år. Så mer än 10% av hela lönebudgeten går till honom. Kan låta helt sjukt, men samtidigt tänker jag att han kanske är värd det. Eftersom vi tittade tidigare så är det ju han som står ut tydligast som vår stora stjärna. Sen har vi ett gäng spelare som tjänar mellan 30 och 50 000 per vecka och sen ett ganska stort gäng som tjänar mellan 15 och 30. Och sen ett par spelare som är mest får ses som ynglingar fortfarande, som kanske inte har ett riktigt fullvärdigt seniorkontrakt. Hur står sig det här då mot FC Köpenhamn? Ah, som du ser är det här en lite annan nivå. Jean-Claude Dibou tjänar 200 000 kronor per vecka. 800 000 i månaden. Nästan dubbelt så mycket som Mattias Arezzo. Men det är inte det som är den stora grejen. Den stora grejen är att de har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 spelare som tjänar över 100 000 kronor per vecka. Och det är väl ungefär den här kostymen jag tänker att vi kommer behöva ikläda oss längre fram. Så en trippling, om det nu är ett ord, av vår lönebudget lär behövas de kommande åren. Så att gå långt i Champions League kommer vara en absolut förutsättning för att vi ska utvecklas i den riktning vi vill. Om vi sedan tittar på sista steget då. Om vi kanske inte riktigt är i det läget att vi kan producera mängder av bra talanger åt oss själva för att vi saknar faciliteterna, så kommer vi vara tvungna att plocka in spelare utifrån. Och då har vi prioriteringsordningen, tänker jag, att först hitta spelare i Sverige. Det är ju roligt om det här blir liksom med en svensk prägel på samma sätt som det var på 80- och 90-talet. Men jag har svårt att tro att vi ens liksom med svenska landslaget skulle kunna ta oss jättelångt i Champions League. Så vi behöver öppna upp lite, titta nästa steg på Skandinavien. Vad kan vi hitta där? Gäller att plocka de allra bästa unga talangerna därifrån, kanske plocka de bäst presterande spelarna från de ligorna. Ta dem till oss, se om de kan höja kvaliteten och sen i sista steget också kolla bredare ut i världen om den här kompetensen som vi är ute efter faktiskt saknas i Sverige och i Skandinavien. Hur ska vi hitta dem då? Jo, vi behöver folk som letar och vi behöver också bestämma oss för vad vi ska leta. Och på scouter har jag skrivit att vi behöver fler och vi behöver bättre, och där precis som med tränare har jag påbörjat arbetet.
Men det räcker inte liksom att bara åka planlöst runt, utan jag tror att vi kommer behöva titta på alternativa marknader. Vi kan inte konkurrera med de bästa spelarna, eller konkurrera med och skaffa oss de bästa spelarna i till exempel Spanien, Italien eller England. Varken seniorer eller ungdomar, utan vi får titta på andra ställen. Och då har jag lokaliserat Sverige och Skandinavien, men jag tänker också att Balkan skulle kunna vara intressant. Väldigt lovande spelare, men inte superdyra. Och Sydamerika, som inte är Brasilien och Argentina, skulle kunna vara intressant också. Vi har ju till exempel ett litet Uruguay-spår här. Men har du andra idéer om var vi kan hitta guldklimpar, så skriv det i kommentarsfältet, för att jag behöver hjälp. Det här är ju någonting vi gör tillsammans. Och då tänker jag att vi får börja och titta på det rekryteringspaketet som vi har just nu. Vi tittar efter spelare i Sverige. Och det är väl superbra, för det är ju vår liksom prioriterade marknad. Men ska vi komma ytterligare bredare så kommer vi nog vara tvungna att kliva upp. Kolla Skandinavien, Europa och till sist världen. Problemet med det är att det kostar 8 miljoner per år jämfört med 270 000 per år nu. Så ska vi bara ta nästa steg så blir det en 20-dubbling av scoutingbudgeten. Och det kommer dock ta pengar ifrån löner och övergångar. Men jag tror att det här är ett viktigt jobb vi behöver göra. Sen behöver vi också stärka upp kompetensen hos de här scouterna. Och då är det framför allt två stycken bitar vi behöver jobba med. Bedöma förmåga, där Victor de los Santos, vår nya huvudscout, är den skarpaste kniven i lådan. Den 59-åriga uruguayanen. Anledningen till att jag valt honom är dels för att han har väldigt fina attribut, men också för att han kommer med kunskap om Sydamerika, ett av de områden vi har lokaliserat som viktiga att scouta i. Ja, och därför också plockat in Goran Vuksevic från Kroatien för att kunna täcka Balkan. Och vi har också Taben Akia från Danmark för att täcka Skandinavien. Men de flesta är fortfarande svenska. Ännu viktigare än att bedöma förmåga är kanske att bedöma potential. Vi vill ändå hitta yngre utvecklingsbara spelare, hitta lite sådana gömda diamanter. För att färdigutvecklade spelare, men då har vi inte pengarna heller och inte ryktet att locka till oss dem, tänker jag. Så bedöma förmåga är också viktigt. Det gäller att fortsätta att jobba med det här. Just nu får vi bara ha 6 stycken scouter och det har jag maxat. Men tanken är att successivt försöka öka upp det också. Anpassningsförmågan hos de som ska ut och scouta är också viktigt att vara hög. Victor de los Santos och Torbjörn Åkjær kommer blixtsnabbt finna sig till rätta när de åker ut och scoutar. De vet ju direkt vad bästa hotellet är, vad alla lokala klubbar heter, hur mycket kaffet kostar på det lokala torget och så vidare. Till skillnad från Micke Nilsson och Stefan Landberg, som vi nog mest ska låta scouta i Göteborgsområdet, tror jag, om de inte fullständigt ska gå vilse på någon bakgata i Benidorm. Men det här är de områden jag har lokaliserat som extra viktiga. Om du har tänkt på någonting utöver det här så vill jag gärna ha din hjälp. Det här är en team effort. Jag vill att vi hjälps åt tillsammans, för det är vi som ska få Göteborg tillbaka på Europatronen. Ett annorlunda avsnitt som sagt. Inga matcher och rätt lite football manager, men en insyn i hur jag tänker, och jag har fått en möjlighet att förklara. Jag tänker att det här ska gå framåt. Jag tror att jag kommer återkomma till den här allt eftersom för att förklara hur jag tänker och hur jag gör. Hoppas att du gillade det här. Var det här något du tyckte om? Skriv i kommentarsfältet. Gillade du inte alls det här? Skriv i kommentarsfältet också. Jag gör ju ändå det här jobbet inför varje säsong och på lite längre sikt. Men är du inte intresserad av att se det, säg till. För att jag vill inte göra videos som folk inte gillar. Nästa avsnitt, då börjar vi säsong 3. Och se om vi kan få in lite nya ansikten, lite kompetens på de platser där det kändes som att vi var ihåliga. Tills dess, ha det så bra, då ses vi snart igen. Hej då!